Pionjären presenteras av IFS i samarbete med Almi Företagspartner och Tillväxtverket. Här står jag och bredvid mig så står de som bestämmer, det vill säga makten. 2014 så är det val i Sverige och det är upp till er där hemma att bestämma vilka som styr Sverige under kommande mandatperiod. Vad tycker de olika blocken? Hur ser de på svensk näringsliv och de insatser som ska göras för att främja näringslivet? Många frågor och förhoppningsvis så får vi en hel del svar under denna sändning. Det är politik på schemat och vi säger välkomna till Pionjären. Ja, vi går väl ut med alliansen, de fyra partierna som i nuläget styr Sverige. Och vi säger välkommen till Jessica Polfjärd från Moderaterna, Helena Lindahl från Centern, Nina Larsson från Folkpartiet och så Mats Odell, en katt bland herbelinerna får man väl säga, från Kristdemokraterna. Just. Den frågan som vi har lyft fram under den här programserien, hur viktig är den? Ja, men det är ju självklart att jobben kommer att stå i centrum i den kommande valrörelsen. Och där är ju företagandet A och O. Vi vet ju att nästan 9 av 10 nya jobb de tillskapas kommer till i små företag. Så det är klart att det här är jätteviktigt i valrörelsen. De riktade insatser som har lyfts fram, alltså förslag på dessa, vad säger ni om det? Börja med dig, Nina. Det behövs ju, det har gjorts väldigt mycket under den tiden sedan alliansregeringen kom till makten, men vi behöver ju naturligtvis göra fler saker. Men att vi har gjort det mer lönsamt att arbeta, att det är mer lönsamt att driva företag, är ju helt avgörande för att människor ska kunna fullfölja sina drömmar och sina tankar och idéer och det man brinner för. Och det är helt avgörande för Sveriges framtid, tror jag. 20% av väljarkåren och av de som kanske sitter och tittar på det här programmet har utländsk bakgrund. Har de samma förutsättningar att kunna starta en egen låda jämfört med infödda svenskar? Ska jag vara ärlig, min mamma är ju själv invandrare och jag har ju erfarenhet av det där. Och det, för hennes del så var det ju inte så, därför att man har ju ändå en del barriärer. Det är ju språket och sen är det också just det här med kontakter. Och då menar jag inte bara myndighetskontakter utan det kan också vara nätverk. Att känna personer så att man kommer in i rätt sammanhang och så vidare. Och inte minst att kunna låna pengar. Bankerna är ju inte alltid så villiga att låna ut pengar och att hur får man tag i riskvilligt kapital. Så det är rätt många utmaningar. Bankerna, är det en av de riktade insatser som ska göras, Jessica? Bland annat. Det måste finnas flera som vill låna ut pengar. Och det handlar ju om bankerna, men det handlar också om annan finansiering. Vi har ju också föreslagit att man ska kunna göra som privatpersoner en del investeringar i andras företag. Men i syvende och sist så handlar det också om viljan hos människor, entreprenörskapsviljan, att vilja starta företag. Och det här har ju vi, du frågade innan om riktade insatser, men vi vill ju att det ska vara ett gott företagsklimat i Sverige och därför har vi gjort riktade åtgärder. Och är det bra företagsklimat så kommer det gynna alla. Om ni får styra Sverige i ytterligare 4 år, vad är det som står högst upp på agendan? Ge mig 3 punkter som ni har enats om, som ni är överens om. Ja, Jessica var inne på det. Det är ju detta, och det kommer ju nu faktiskt att träda i kraft ganska snart, att du kan få dra av från din deklaration om du satsar pengar i ett nystartat företag eller ett företag som ska öka sitt kapital. Och det är väldigt gynnsamma regler där staten faktiskt är med och skjuter till pengar. Vi kallar det för ett investeraravdrag. Och det är någonting som vi har kämpat för och som nu gäller. Vi väntar bara på att EU-kommissionen ska godkänna vår modell. Jag tror att det kommer att ske här någon gång september-oktober. Ordet är fritt. Följ på Mats, ja, Jessica eller någon. Ja, vi går in, som du sa i början, i en ny valrörelse nu. Och vi vill ju naturligtvis fortsätta prata om arbetslinjen. Men för att kunna vara trovärdiga i arbetslinjen så är det också viktigt att vi börjar prata om det där jobben skapas, när vi säger i företagen. Och det är ju någonting som vi tycker är viktigt att prata om. För att det är inte trovärdigt om vi pratar om jobben om vi glömmer företagen. För det är där som nya människor måste få jobb. Och vi ser ju också att det finns människor som vill och vågar starta företag.
Nina? Ja, vi i Alliansen har inte riktigt landat än i vad vi ska gå till val på, så att den frågan var lite tidig. Men en sak som vi har påbörjat och som jag tror kommer vara viktigt fokus framöver också, det är kompetensförsörjningen för företagen. Att man hittar rätt personal till det arbete man har. Och en viktig del här som vi har påbörjat är just valideringen av utbildningar, internationella utbildningar, så att man när man kommer hit till Sverige kan verkligen få nytta av den utbildningen som man har gjort i hemlandet och få ett kvitto på det också i Sverige och därmed också kunna stå till förfogande för företagen och liksom hävda sig själv i den konkurrensen. Alltså jag skulle vilja spinna vidare på det du säger, Nina, för att jag har ett ganska färskt exempel. Jag åkte taxi häromdagen, träffade en man som var psykolog från Irak och han hade blivit validerad. Och då skulle han då få 2 år och skulle kunna utöka då sin utbildning med den svenska utbildningen och sen ska han vara färdig psykolog. Men kruxet var ju bara att han var tvungen att gå gymnasieutbildningen först för att sen på samma premisser som alla andra söka in på psykologutbildningen och sen läsa de här 2 åren. Det fattar ju vem som helst att ja, men det är klart att då börjar man ju fundera, är min utbildning och min kompetens värd så mycket? Och jag tycker väl att där finns det ju en hel del att göra och jag vet ju att vi pratar bland annat om det där. Man skulle kunna avsätta kanske en del platser på olika utbildningar för att det man skulle kunna komplettera. Som det är idag så tycker inte jag det är okej att han som har en gedigen erfarenhet och dessutom talar flera språk ska köra taxi fast han skulle kunna bidra med någonting annat. En grej som är viktig att komma ihåg, det är ju att de som kommer till Sverige är faktiskt mera på hugget att starta företag än vad svenskar födda i Sverige är. De anställer också fler i genomsnitt än vad motsvarande svenska företagare gör. Ändå är det alldeles för få som vill anställa och där är någonting som vi också diskuterar nu inom Alliansen om vi ska göra några åtgärder för att titta på vad är det som hindrar mig att anställa. Om jag kommer till Sverige och till exempel vill nyanställa, då är det många som nämner det här med ansvaret för sjuklön. Och det är en sak som vi diskuterar. Vi är inte färdiga med det ännu, men jag hoppas att vi ska hitta en lösning för att minska den bördan som många upplever att sjuklönansvaret är. Okej, ny topic, nytt ämne. Generationsskifte. Vi snuddade väl med tidigare inför den här intervjun. 50 000 företagare eller företag, småföretag, alltså står kanske utan möjligheten att drivas vidare. Där nämns ju då målgruppen företagare med utländsk bakgrund som en självklar kraft att kunna ta över och driva vidare. Behövs det särskilda riktade insatser här eller är det någonting som de får sköta själva? Det finns flera hundratusen företag som riskerar att läggas ner på grund av att det inte finns de som vill ta över. Jag tror ju att det är värt att titta på möjligheten att ha någon form av förmedling runt detta som blir aktiv. Det är inte säkert att staten ska sköta det, men jag tror att vi måste titta på möjligheten att hjälpa till att matcha. Det är lättare att ta över ett företag som finns än att starta ett helt nytt företag. Det tycker jag skulle utgå ifrån. Jessica? Ja, där tror jag att politiken också ibland är lite skyldig därför att vi blir enkelspåriga när vi pratar om nya företag och nya entreprenörer. Att det finns ju också möjligheten att ta över befintliga företag vilket i många stycken kan vara mer gynnsamt än att starta upp ifrån början. Så jag tycker det är viktigt att vi pratar om det här och ser till de utmaningar som företagare har. För det här är en viktig fråga. Kanske man inte har någon i familjen som vill ta över utan att det finns någon som skulle vara mer lämpad. Så att jag tror matchningen här, att kanske ha ett blocket för företagare där man kan hitta nya ägare och nya intressenter skulle vara någonting som var utmärkt. Helena, du var inne på en vidareutveckling utav detta. Ja, jag tror det också, men sen tror jag finansieringen är ju en utmaning i sig. Därför att många företagare har ju lagt ner både många år och mycket pengar på sitt företag. Låt oss säga att man har ett verkstadsföretag och då har man investerat en del i maskiner. Och det är klart att den som kommer och ska ta över företaget måste ju få låna. För det är inte alla som har ett par miljoner på fickan. Och då måste man hitta lösningar för att det ska kunna enkelt att ta över. För klart att företagaren vill inte bara skänka bort företaget heller. Så att det finns den utmaningen också.
Och här spelar ju det som Jessica var inne på tidigare också väldigt stor roll. Möjligheterna att verkligen få lån i banksektorn. Och här har ju vi påbörjat och genomfört hårdare diskrimineringslagstiftning. Inte minst att man verkligen jobbar hårt med attityderna. Så att människor som är villiga och kunniga kan få ta lån. Så att man exempelvis då kan ta över en verksamhet. För här får det ju inte fattas kapital när vi har en sån resurs i alla de människor som kan ta över detta. Mm, Jessica, du räckte upp handen där. Jag tänker det ligger också mycket hos företagarna att förbereda sin exit. Mm. Att i god tid också se att jag kanske inte vill äga, jag kanske inte vill arbeta i företaget hur länge som helst, utan man i god tid ser till möjligheten att hitta någon som kan ta över företaget och på så sätt också vara kvar med sin kompetens i företaget. Det brukar ju vara en brygga där som många tycker är ganska attraktivt, både för den nya ägaren och för den gamla. Så en matching och en god ekonomi och en bra start för att ta vidare, det låter väl som en bra sammanfattning. Ja, Max, du räckte upp handen. Nej, det var det. Jag tycker att det här är en jätteviktig fråga. Det här är ett stort problem. Ett stort problem för de företagare som vill sluta. Och det finns många. Och då måste vi kunna hitta bra modeller för att de här ska kunna mötas. Du, en liten fördjupning ändå i frågan. Alltså, pratar ni riktade insatser gentemot målgruppen eller en positiv särbehandling? Jag tror att det måste vara generellt goda villkor för detta. Men det, vi ser ju, som jag sa tidigare, att de som kommer till Sverige är mera benägna att starta företag. De gör det i större utsträckning och de anställer fler. Det är någonting vi bör ta fasta på. Alltså jag tycker också att det kanske ska kompletteras med riktade insatser och vi har ju delvis gjort det. Till exempel att man ska samla alla myndigheter under ett tak som man kallar för nystartskontor. Det kanske man skulle gå vidare med exempelvis. Eller att man har satsat en del pengar på kvinnors företagande och riktade pengar mot kvinnor som är nysvenskar. Jag tror att det är någonting som man skulle fortsätta med och det är viktigt. Hörrni, jag har ju min bakgrund i idrottens värld och i den så är det faktiskt som så här att bäst får mest cred, alltså bäst spelar, bäst hyllas mest. Varför är det inte så i näringslivet? Vad kan näringslivet dra för positiva växlar utav idrotten? Vad kan man lära sig? Vi har för mycket av jantelagen i Sverige. Nu kanske inte alla som inte har bott i Sverige alltid vet vad jantelagen är, men det är att du ska inte tro att du är någonting. Utan alla ska vara exakt lika. Och den som lyckas ser man lite... Ja, man kanske inte lyfter fram det tillräckligt. Jag tror att vi måste skrota jantelagen och vara stolta när det går bra. Och premiera människor som satsar och som lyckas. Och de som misslyckas. Det är en annan grej. Där behöver vi också ändra oss. Det måste vara så att vissa företag inte klarar sig. Och då måste man kunna få starta på nytt. Och det ska vara helt okej att faktiskt kunna göra det. Är ni rörande överens om alla de här frågorna eller finns det någonting som skiljer åt? Det finns säkert saker som skiljer oss åt i nyanserna, men generellt sett så tror ju vi väldigt mycket på att vi ska göra det mer lönsamt att driva företag, att förutsättningarna för företagsamhet är helt avgörande och att vi behöver generella åtgärder för detta. Sen kan det alltid kompletteras med riktade insatser för att särskilt nå de som kanske har lite extra svårt att ta klivet ut på arbetsmarknaden eller in i företagsamhet. Hörrni, hela kvartetten, tack för att ni kom hit. Tack så mycket. Då har vi alltså avverkat alliansen och vänder nu blickarna mot oppositionen. Välkommen hit säger jag till Carina Adolfsson Elgestam från Socialdemokraterna, Karin Rågsjö från Vänsterpartiet och Per Bolund från Miljöpartiet. Tack mycket. Den frågan som vi lyfter fram i programserien, hur viktig är den? Den är väldigt viktig. Vi vet ju att många som kommer hit från andra länder har väldigt mycket bra idéer att bidra med som skulle kunna göra Sverige till ett bättre land. Och då vill vi att de ska kunna förverkliga dem också och starta företag och kunna anställa nya människor. Så att för oss är det en otroligt viktig fråga. Det är inte som så att vi överdramatiserar så att säga, vikten och betydelsen av den? Absolut inte. Det här är en superviktig fråga. Det kan man också se i Stockholm då, som är en storstad där väldigt många av den här gruppen inte ens kommer in i arbetslivet och sitter där och har idéer och möjligheter och inte får de resurser som krävs, de förutsättningar för att komma in och starta företag. Så det är väldigt mycket mer vi kan göra. Carina, är det ett storstadsfenomen eller finns det insatser som måste göras på, så att säga, utanför Stockholm? Jag tänker du från Kronobergs län.
Ja, absolut. Det här är ju någonting som måste göras i hela landet. Så det är inte bara en storstadsfråga. Vi har ju många med utländsk bakgrund som bor i Småland. Men vi har ju också norröver. Så att det gäller att ha en politik som stämmer i hela landet. Jag tycker också man kan lägga till vad det gäller tillväxten för Sverige. Av tradition och erfarenhet så vet ju vi att vi har aldrig kunnat bygga det här industrisamhället som är delen av vår välfärd idag om vi inte hade haft en rejäl invandring och hämtat kompetens från andra länder. 20% av väljarkåren i Sverige är det som kanske sitter och tittar på det just nu. Vad vill du säga till dem? Alltså är det, har de samma förutsättningar tror ni jämfört med infödda svenskar? Nej, på en del områden så har de ju tyvärr inte det. Och när det gäller företagande till exempel så är det väldigt klart att när det gäller att få lån från banker så vet vi att människor som har invandrarbakgrund har svårare att få lån för att kunna starta upp ett företag till exempel. Och där tror jag att det är viktigt att vi faktiskt kommer in från statens sida och ser till så att det finns pengar tillgängliga för att människor ska kunna testa sina företagsidéer, pröva om den idé man har suttit och grundat på hemma, om den håller, att faktiskt också starta och driva ett företag med. Så att det finns områden där vi behöver ha speciella villkor för människor som vill starta företag och som kommer från andra länder. Speciella villkor, är det liktydigt med riktade insatser? Ja, jag tror att man faktiskt behöver rikta en del insatser. Vi har till exempel föreslagit en mikrolån, att man ska kunna få låna en liten summa pengar utan att ha väldigt mycket säkerhet eller ha höga räntor på det. Just för att man ska kunna testa att hyra sin första lokal eller köpa in material för att starta en restaurang eller liknande. Så att det, man verkligen kan testa sin företagsidé i praktiken. Och där vet vi tyvärr att det finns massor med människor som har bra idéer, men den här lilla tröskeln att få tag på startkapitalet är det som kan stoppa många människor från att faktiskt komma loss. Ni nickar unisont eller är det bara jag som låtsas att... Det här är jätteviktigt och vi vill också ha en ökad kreditering, alltså på skattekonto för de företag upp till 2,5 miljoner där man kan gå in med upp till 30% av företagets så att säga, verksamhet. Det tycker vi är oerhört viktigt och underlätta. Och sen måste vi bli bättre på att plocka upp människor med idéer och då krävs det också att man anställer andra, exempelvis om vi tar den somaliska gruppen, att man har somalier som hjälper in andra somalier, att man har förebilder, att man arbetar mer riktat. Det är oerhört viktigt att man lyssnar på gruppen så att säga också och det tycker att vi är väldigt dåliga på i Sverige. Utan vi har en mall och så ska alla liksom gå in i den mallen. Utan vi måste lära oss att rikta insatserna på ett bättre sätt och lyssna av gruppens egna förutsättningar och vilja och möjligheter. Carina, skriver under på det som nyss har sagt? Ja, det gör väl till vissa delar. Sen har vi, för vi har ju många av de här förslagen jobbar vi ju med tillsammans i riksdagen. Vi har ju ett förslag, Socialdemokraterna, som handlar om en nyföretagargaranti och den påminner väl lite om Miljöpartiets. Men där handlar det om att staten ska gå in och vara garant just till de som kanske inte har någon säkerhet. För det här är ju ett problem för väldigt många och särskilt för en del med utländsk bakgrund. Sen så finns det ju också en annan typ av företagsform som kanske inte pratar så mycket om i vardagen, men det är ju just att jobba med socialt företagande. Det kan ju också vara ett steg in till att komma igång med sitt företag och där tror jag nog att det kan vara viktigt att man gör särskilda insatser för att kunna öka den här möjligheten. Karin? Ja, det här tycker jag är en jättebra idé och där tror jag att vi samlade hela oppositionen. För när man har en sån här hög arbetslöshet som vi har i Sverige, vi har en massa arbetslöshet och det är väldigt, väldigt många i den här gruppen arbetslösa, så måste man ha det tänkandet också, att liksom ha stegvis. Och sociala företag är en superbra så att säga, ingång i arbetslivet. Och där skulle man kunna göra mycket, mycket mer. Alliansen pratade om sociala företag 2006, men sen blev det inte så mycket mer. Och här måste man göra mycket mer. Det finns stora förutsättningar att göra det, både i storstad och glesbygd eller socialt företagande. Carina, du vill fortsätta? Ja, med tanke på din första fråga så finns det ytterligare en sak som vi behöver bli ännu bättre på än vad vi är idag. För att man har inte riktigt samma förutsättningar om man är född i Sverige mot att man är liksom invandrad i Sverige eller har kommit hit som flykting. Och det handlar ju om det som är den kulturella vardagen, alltså saker som vi får lära oss från den dagen vi föds fram tills idag som är självklara. Och det behöver inte handla om språket, men det kan handla om möte och hur man gör affärer, hur man säger till banken och i andra sådana här sammanhang. Och det här jobbar ju IFS väldigt mycket med, men jag tror att det här behöver utvecklas kanske än mer för att fler ska våga ta steget. Per?
Ja, jag tror också att det finns en möjlighet att redan när människor kommer hit till Sverige och ska lära sig just den nya kulturen, framförallt lära sig språket, så finns det en möjlighet redan där gör det lättare för människor att starta företag. Vi har sett exempel från delar av Sverige där man har haft svenska för företagare, det vill säga att man går in och får lära sig de orden som man behöver, uttrycken man behöver för att kunna starta ett företag. Och det gör ju att tröskeln för att sen gå vidare och verkligen starta företaget är ju väldigt mycket mindre. Så att det tror jag är ett bra första steg. Sen tror jag också att just för människor som har ett annat språk som bakgrund, har svårt att lära sig svenska till exempel, så är det ju viktigt att också förenkla reglerna så att man har mindre krångliga regler för företagare. Och där har vi varit väldigt engagerade och både kommit överens om ett mål med majoritet i riksdagen och också kommit med många förslag på hur man kan minska regelkrånglet för företag. Och har man just ett annat språk som modersmål så är det väldigt viktigt att få enkla och tydliga regler. Mm, Karin, innan vi rullar vidare bara. Mm, för jag tänker också, de här så att säga, målgruppen, de vi pratar med, alltså er, där finns det också möjlighet att exportera på ett annat sätt. Att hitta linjer exempelvis mellan somaliska invandrare och Somalia. Att exportera, att hitta vägar. Och där är vi väldigt dåliga på också. Så att det behövs mer coaching. Och där man också drar in målgruppen. Hörrni, vi går vidare till en topic här som jag tycker är intressant. Och det är ju generationsskifte. Det finns cirka 50 000 industriföretag i Sverige, alltså, som mer eller mindre letar med ljus och lykta efter någon som kan efterträda. Och här nämns ju då målgruppen företagare med utländsk bakgrund som en självklar aktör att kunna gå in och ta över dessa. Hur ser ni på saken? Behövs det en riktad insats där vid lag eller ska de få sköta det själva? Ja, varsågod. Jag börjar gärna utifrån att det här är en av mina hjärtefrågor. Tyvärr så har ju inte de andra 348 i riksdagen ännu förstått hur bra det skulle vara. Så du är ensam? Okay. Nej, inte helt ensam är jag inte. Men att få till att jobba mer aktivt med en generationsväxling, att matcha mellan någon person med utländsk bakgrund i förhållandevis till en äldre person som håller på att sälja sitt företag någonstans i Sverige. Att där då matcha dem och kanske från statens sida vara med och bidra med någon form av flyttpeng och att familjen kan följa med och kanske med lite utbildning. Det tror jag skulle vara bra för Sverige och för tillväxten. Tyvärr så har vi inte hittat detta ekonomiska utrymme ännu i riksdagens budget. Men jag kämpar vidare med den frågan. Per. Ja, jag tror att de idéerna som är inne på här är också väldigt viktiga, att man gör det billigare och enklare att kunna ta över ett företag. Och det handlar ju dels om det som jag var inne på tidigare, att kunna få tag på kapital helt enkelt. För man måste ju ändå då betala sig in i ett nytt företag. Men sen tror jag också att det är viktigt att man gör det billigare att anställa människor helt enkelt. Om man kan få in en anställd i företaget så har man ju då den personen möjlighet att lära sig hur företaget fungerar, lära känna kunderna och sen på sikt kunna ta över. Och där har vi ju en hel del förslag om att sänka arbetsgivaravgifterna till exempel och göra det billigare helt enkelt att ha folk anställda i företaget. Sen tror jag också att det är viktigt att man inte ska behöva ta över hela företaget på en gång, utan man ska kunna ta över stegvis. Och där är det också viktigt att man inte då har för höga skatter när man ska ta över en del av ett företag, att skatterna blir så höga så att det helt enkelt inte är ekonomiskt möjligt. Och där har vi också kommit med förslag på hur man skulle kunna ge det som kallas optioner, att man då får en del av företaget som en del av lönen. Och därmed så finns det också större möjlighet att faktiskt kunna ta över och driva företaget vidare. Och här krävs det också en ökad matchning, för vi kan också se att bristande intresse från väldigt många ungdomar eller som inte har fått en utbildning som krävs för att gå in exempelvis på arbetsmarknaden. Så här finns det hur mycket som helst att hämta. För att kunna ha människor som driver företag måste man också se till att den gruppen också har utbildning. Och om 40% av ungdomsgruppen nu saknar exempelvis möjlighet att gå gymnasieskolan, så kommer vi få stora problem. Så det här är också en fråga som ligger i linje. Ni nämner alltså ordet matchning, jag tror jag har hört det 3 eller 4 eller 5 gånger. Är det ett nyckelord? Ja, det är det. Och här skulle man kunna, vi har ju nu en arbetsförmedling som fungerar allt sämre tyvärr på grund av de olika pålagor man fått av alliansen. Och här skulle man kunna ha ett sidospår där utifrån i samverkan med exempelvis med regionerna som funkade mycket, mycket bättre. Det kanske det man skulle lagt de här miljarderna som man har lagt på coach på istället. Då kanske man hade fått igång någon slags process. Ja, du nickar Per. Ja, jag tror att just kunskapen om hur man driver företag är alldeles för låg i Sverige. Och där tror jag att skolan kan göra mycket mer också. Att vi behöver
få in mera undervisning i skolan för alla elever som går i gymnasiet till exempel. Hur gör man när man driver företag? Hur gör man när man startar ett företag? Vad är det för blanketter som behöver fyllas i? Hur ska det gå till, man gå tillväga? Och där finns det ju bra organisationer som Ungt Företagande till exempel som är ute i gymnasieskolor. Men de når bara ut till knappt hälften av gymnasieskolorna i Sverige idag. Så där skulle man behöva ha mer resurser för att kunna nå ut till alla. Så att alla gymnasieelever när de går ut har fått testa på hur det skulle vara att starta upp ett företag. Det skulle vara en väldigt bra början. Du, hörni, jag har ju mina rötter i idrottens värld. Jag menar, jag kommer ifrån en miljö där bäst får mest cred. Alltså där bäst spelar, där bäst får synas i tidningar, där bäst premieras. Varför kan inte näringslivet ta tillvara på det tänket och föra in så att säga sporttänket i näringslivet? Varför ska det vara så svårt? Det är ju sunt bondförnuft. Men är det inte det redan idag? Det är ju marknadskrafterna. Ja, det, men, som styr... Nej, men det är väl inte marknadskrafter egentligen. Har ju åtanke... Är det väl marknadskrafterna ja, men har ju och åtanke... affärer, varor och tjänster som har ju... styr näringslivet? Nej, men alltså, har ju åtanke nu det jag tänker på till exempel. Att är det som så att det är en företagare med utländsk bakgrund som skulle kunna göra väldigt mycket men kanske hindras att kunna utöva det? Det var så jag menade. Ja, det... då är vi med på samma grej. Jag håller med där om att ett problem i svensk näringsliv är ju att det är lite för enkelspårigt, att det är medelålders vita män som driver väldigt stor del av näringslivet, och här behövs det ju faktiskt olika typer av insatser för att luckra upp den strukturen, för att jag brukar säga att enfald är ingen bra sätt att driva företag, och det behövs en mångfald även inom näringslivet, och där tror jag att det är jätteviktigt att framförallt göra det lättare för människor med utländsk bakgrund att starta upp företag så att de kan visa att de faktiskt klarar av det och sen gå vidare upp i företagshierarkin så att säga. Mm. Så att det finns mycket vi kan göra även där, absolut. Men också att bjuda in dem att sitta med vid samtalsbordet vid de här informella mötena, på tal om kulturen i samhället. Var fattas besluten? Där finns ju också mycket att göra naturligtvis. För det är väl många företagare med utländsk bakgrund som faktiskt aldrig får en möjlighet att sitta med just vid de viktiga borden. Så att där finns det ju en hel del att göra. Men det är ju ingenting som vi gör i riksdagen. Det är ju till och för få en förändring i kulturen överhuvudtaget. Karin, avslutar spotten. Då skulle jag bara säga så att det vore väldigt bra också om man satsar på kvinnligt företagande. För det finns ett väldigt sug efter det, tror jag. Att lyfta upp kvinnor som företagare. Och där är vi urusla på samtliga så att säga, nivåer, tycker jag. Och här skulle man kunna göra mycket mer. Det är en jätteviktig fråga för alla de kvinnor idag som inte kommer ut på arbetsmarknaden och som har otroliga erfarenheter från sina hemländer. De skulle kunna göra storverk. Till sist väldigt kort här bara. Hur rörande överens är ni i den här typen av frågor som vi har lyft fram idag? Är det som så att ni står här eller står ni här? Vi är nog ganska överens i riksdagen och i näringsutskottet, så är vi väl för det mesta överens i oppositionen runt omkring de här frågorna. Vi har också samarbetat tidigare i regeringsställning som vi har stött en socialdemokratisk regering och utformat massor av budgetar tillsammans. Så vi har ju en erfarenhet också av att driva igenom politik och göra Sverige bättre. Tack för att ni kom hit. Tack. Tack. Under tiden som vi har lyssnat till Alliansen och dess representanter så har oppositionen suttit inspärrad och inte hört ett ord vad Alliansen har sagt. Och vice versa. Nu står ni här totalt ovetandes med egentligen vad den andra tycker eller framförallt vad den andra har sagt. Carina Adolfsson Elgestam och Jessica Polfjärde, vad tror ni själva? Hur enade är ni i er politik under den här dagen? Ja, även om vi inte har hört vad vi har sagt nu så har det ju hänt att vi har träffats och debatterat de här frågorna tidigare. Jag tror i grunden att vi är ganska samstämmiga när vi ser på sakfrågan. Det vill säga, det är viktigt att människor med utländsk bakgrund kan komma till Sverige, starta företag och bedriva företag. Och även att vara anställningsbara och hitta den kompetens som Sverige så väl behöver. Där tror jag inte att vi ser på saken annorlunda. Sen kan det finnas saker i hur vägen dit, där vi skiljer oss åt. Ponera att det blir ett regeringsskifte. Hur mycket kommer ni ändra i den politiken som Alliansen idag bedriver i frågan? En hel del kommer vi ju att ändra på, så kan man inte här och nu gå in på så många olika sakfrågor, men framförallt det som är kopplat till utbildningspolitiken, där vi har ett helt annat synsätt utifrån att alla ska få en chans, och så är det ju inte i dagens Sverige och i Alliansens utbildningspolitik, och det är ju någonting som slår ganska hårt mot människor med utländsk bakgrund. Och om vi vänder lite på steken, alltså om ni får regera vidare, är det några förslag från oppositionen som ni definitivt ratar?
Ja, vi ser ju att oppositionens förslag fördyrar för företagare och att man vill lägga skatter. Och framförallt så är det många gånger där företag startas av människor med annan härkomst. Till exempel i rutbranschen, i städföretag, i restaurangbranschen. Där många tar sina första steg som företagare. Och här vill ju då oppositionen förändra möjligheterna för dem att kunna göra detta. 2014 är det alltså val. Och oavsett vad man röstar på så önskar jag er två och era kamrater som har varit här lycka till. Och tack så mycket för en trevlig dag med er politiker. Det har varit jättetrevligt. Tack. Därmed så är pionjären slut för denna onsdag. Väl mött nästa vecka igen. Tiden är naturligtvis 20.00 och kanalen heter Kanal Global. Har ni några frågor så mejla in på redaktionen red@kanalglobal.se eller gå in på vår hemsida www.kanalglobal.se. Nu säger vi tack för ikväll. Tack för uppmärksamheten. Väl mött nästa onsdag 20.00. Hej. Pionjären presenterades av IFS. I samarbete med Almi Företagspartner och Tillväxtverket.